Hejsan, Tobbe här. Det är den 12 november och vi ska ta en titt på S&P 500. Nästa vecka håller jag normalt eller uppehåll från de här normala sändningarna. Men det kan bli någon annan liten specialare, det hoppas vi på om vi har nät och så det funkar. Det är ju ett otroligt spännande utseende vi har i S&P 500. De senaste 4 dagarna har vi fått all time high varje dag och alldeles oavsett om andra säger att det inte är överköpt så är det det. Punkt. Allt. Spelar ingen roll vad vi tittar på så är det uppe på extrema nivåer. MACD har i princip aldrig varit så här högt. Av de här senaste 19 dagarna så har 16 stängt i den övre delen av kursstapeln. Och det som driver utvecklingen nu det är ju inte positiva makrosiffror. Utan helt andra orsaker och det är inte alltid ett så gott tecken när det är yttre lite märkliga exogena faktorer som styr utvecklingen. Men hur som helst, så det är överköpt, så får ni säga vad ni vill. Det spelar ingen roll om kursen stiger på 10% och så påstår jag fortfarande, precis som jag gjorde för en vecka sedan, att kursen är överköpt. Nu testar den av taket i den här expanderande kaosformationen, expanderande triangeln, och jag hoppas att köparna kommer tillbaks så tidigt som möjligt, men jag vill gärna se att de är tillbaks här vid 1948, för punkteras den nivån, ja då har säljarna tagit över den här senaste tidens uppgång. Någon kommer fundera på nu varför jag ritade den här FIB-nivån härifrån, men det går jag inte in på nu. Det har jag mina skäl till. Hur som helst, så ligger det till. Jag hoppas att rekylen kommer. Jag hoppas jag sitter här någonstans vid 1980 på min lilla stol och väntar i lugn och ro på att priset ska komma ner hit. Jag ska se tydliga tecken på att köparna är tillbaks. Håller min dator på att uppdatera här tyvärr. Men stort samma. Så att det ska ske med tilltagande volym och engagemang. Igår såg vi att vi hade, ska se, jag noterade det för mig själv, vi hade dålig bredd och dålig volym. Volymen var 28% lägre än det dagliga snittet för de senaste 3 månaderna. 231 aktier steg medan 262 stängde på minusindexet. Det är alltså inte bara låg volym utan det är dålig bredd och tunn is som vi är ute och klampar på här uppe nu. Det kommer rekyl. Det är bara frågan om hur många som ska fångas i den här tjurfällan först, sen kommer rekylen. Så enkelt är det. Hoppas att den blir hälsosam, men det vet vi inte ännu. Skulle den inte bli det så är det ganska långt ner till 1700 nivån här nere någonstans då, som skulle i så fall utgöra det femte benet i den här expanderande triangeln. Men där är vi inte ännu. Jag säger inte att det ska dit. Jag är fortfarande något lite mer positiv än negativ. Så att, ja, så ser det ut. I alla fall. Rätt eller fel, men så ser det ut.